Ja, här var det ett bra tag sedan jag var. Nilssons Umeå, Göran och Josef, far och son som är helt galna i lastbilar. Men den här gången så ska vi snacka svenskt stål. De har nämligen 3 stycken Volvo-klassiker där inne. Åh, vad peppad du blir. Ah. Jag står den äldsta av dem. Göran. Hörru du, jag ser 3 klassiska skönheter här. Har ni gått från lastbilar till personbilar? Ja, kanske för en tillfällighet. Jag har fått mycket befrågan om jag har gått från det ena märket till det andra. Men det är så här, jag, son min har ju flyttat här från stan, så att jag är väl mycket själv i garaget här nu ibland. Och då har det blivit så. Sen har man väl letat lite småplock som sagt och hittat. Det är betydligt enklare att göra en renovering på det här än det här tyngre lastbilshjulen och så vidare. Men jag saknar den här tyngre bilen, kan jag säga. Och du tyckte nästan att det här var för lätt? Ja, det känns väl så ibland att det är inte samma grej. Va? Och sen tycker jag att jag har ju vuxit upp med de här gamla lastbilar som det heter. Och man har en längtan fortfarande. Mm. Så att jag har sålt iväg nu 2, så att jag har en kvar. Men det lär väl bli fler, ska jag tippa så småningom. Ja. Och jag har ju växt upp med både Ford och Volvo. Och som sagt, ni har 3 fantastiska klassiker där. Du får börja berätta om den här då. Ja, den här PV:n, det är en 53as, en PV, en 444. Och i ett mycket fint skick nu. Jag fick tagen här uppe i Skellefteå av en man som hade renoverat den här. Och till ett ganska bra skick. Eller bra, det var ett bra skick. Det var ett bra ämne att fortsätta. Och fick nys på den här, pratade med han och vi stod några som bjöd på den här bilen. Men han började på att kolla upp mig lite grann och då sa han givetvis, Göran, ska du köpa bilen. Så att, det blev så vi gjorde affär och plockade en hit. Och motorn var inte haft igång på 5 år. Likadant, bromsarna var inte som de skulle. Så att, det var lite grann att börja med han. Så, att, så vi tog hem han då. För 2 år sedan, augusti dagar, och började så småningom. Mm. Och så har ju resan gått vidare som sagt det var. Och det har ju varit en kul grej. Det här med, min morbror hade PV-släkten, så att det finns väl lite grann i blodet det, kan jag säga. Ja. Så att motormässigt har vi inte gjort något, men vi har renoverat bromsar och vi har gjort en massa andra saker. Va, fräscha uppan och diverse saker. Så att nu känns han bra. Vi hade faktiskt lite problem med motorn här. Den gick ju som sagt, men den gick ju runt. Men vi fick inte igång den. Och till slut så hittade vi en massa fel som jag jobbar på. Och nu rullar han som en pärla, kan jag säga. Vi börjar under huven då. Vi kollar här under. Ja, kan vika upp här, ska du se. Det är traditionellt den här gamla gröna färgen på motorn här. Och hade lite problem, kom fram till beslut att det var ett bränsleproblem med han. Så började på att titta och hade ju bytt filter alltihop, men förstod att det var något som inte var bra på. Så att kolla till slut i skåren här, som hade varit rent och snyggt tidigare, men sen såg att det var grumligt. Så då blev det att rengjorde hela tanken på honom och blåste ledningarna och så vidare. Och sen dess tror jag fick 15-20 hästar till. Så det var en förhöjd att fara ut med han. Och nu går han jättebra. Det är ju, den är ju en treväxlad låda igen och en skön gång, kan man säga. Lite ljud i bilen, lite liv från kardan där bak och sådana som det var för. Mm. Nej, den här är kul att vara ut med. Det är faktiskt. Sen är det ju mycket original på en klädsel. Vi har ju gjort en keps på en. Det är väl fanns inte att få tag i någon keps som vinklar, så den fick vi modifiera om här. Gick ju bra till slut. Vi har satt på lite speglar. Sökarlyktan här satt ju på honom, och det är kul att ha. Men mätare och sånt fungerar och klädseln lite små, kanske lite små fläckar på. Men i övrigt är han i bra skick, kan jag säga. Helrenoverade bromsarna på honom. Och fick tag i nya navkapplar och färgsidor här. En kollega. Så att nej, den här njuter man när man är ute med att köra och den, då folk ser då vinkar de och är glada. Det tycker vi om. De vet man har lagt en lite timmar på den. Men har du någon personlig relation till just PV?
Ja, det endaste är att min morbror Dan, han hade då PV, han hade ju då en 65 och en 66 och åkt mycket den, så att det är det som finns kvar i minnet rättare sagt. Den här är ju en 53, så det här är ju betydligt äldre sak. Det var en 544 som han hade och det är lite skenande på motormässigt och sånt. Men det är samma stuk i bin och den här, han lever ju fortfarande kvar i minnet som sagt. Rent karosserimässigt och så vidare. Sen har kollegan nu som har köpt en PV och så det blir kul att vara ute tillsammans och åka lite grann, rallyn. Mm. De här gamla sidlysorna, vad kallar man de här? Ja, det är inte den här takjöken, utan jag vet inte vad de har för namn på dem här, men då alla säger en 53, om det är takjök på. Nej, takjöken satt ju här på taket som sagt det var. Men inte det. Den här mannen som hade han uppe i Skellefteå har ju faktiskt jätteduktig, kan jag säga. En mycket pedant. Han håller på att renovera själv en P1800 nu och man blir bara imponerad om man såg hans jobb, va. Men vi har ju lagt jättemycket på polering på honom och fått upp ytan på honom, så att det är ju kul. Och dubbla bakrutor, det vill jag minnas att en väldigt fin bubbla hade också. Ja, det var väl kanske stuket då, och det är lite eget med delad bakruta. Och då ser man att det är en gammal klassiker. Så att likadant horn här bak. Sen kan man ju säga, om man börjar på jämför lys bakljusen idag, så är det väl frågan om man skulle godkänna dem riktigt, om de håller. Men så här var det ju, och det är kul. Vi ska kika in ut i också då. Ja, vi kan öppna här för att se. Ska vi gå på den här sidan kanske? Vi tar högen. Högen, ja. Original. Yes. Sen hade han köpt dit en den här golvmattan då. Det är ju original, om jag säger, från Volvo. Här står Volvo där. Är det i övrigt då? Är det lätt att få tag på reservdelar? Ja, det finns ju på nätet. Finns det ju en 3-4 sajter som är bra, va? Och jag har jobbat nu med några här som jag tycker jättebra. Enkelt, bra hemsidor. Och en bra presentation, så att man kan som inte göra fel i storleksordningen. Det är ju det är det som är så kul, och man uppskattar att det finns, för att de har renoverat sådana här bil, sett dit gamla grejer. Det är inte riktigt min stil i begagnade grejer, utan går det att få tag på nytt precis som det var begagnat, då känns det kul, den kromen här och alltihop. Och det är ju, sen är det från vilket steg man lägger det här på. Det är tjusigt med bara rent helt original, även om det kanske är lite rost på. Man vet ju bilen idag, ska det vara lite brunt i lacken på de här jänkarna. Och det finns ju olika detorer som sagt det var. Men det är kul att det är kvar sådana här grejer. Besiktningslappen här på rutan här, 1975. Hur ser sommarplanen ut med just den här bilen då? Ja, den här har vi haft nu som sagt ett par år. I fjol somras var det mycket mek, va? Och han blev klar i fjol vår, så att, men i år ska vi åka med han, och det känns kul. Jag har en dotter som vill fara ut med honom. Jag har blivit morfar i vår, så att hon ser fram emot att få fara ut med den här bilen och åka lite grann. Sen sonen Josef är ju utan gång om sen då, och även min kompis var ute och kör, och jag brukar ha Amazonen då, han har en här och sen skiftar och så vidare, så att det är kul. Jag håller på att ha några bilar då. Garagen räcker inte till, det är det som är problem. Det där problemet känner jag igen. Samtidigt så här bredvid här har vi någonting som jag åkte med min farfar, fast den var mörkblå metallic. Amazonen, det är väl den flaggskeppet som Volvo gjorde på förr i tiden, som är absolut min favorit. Ja, den här är också en av mina favoriter nu, då gäller Volvon här, eller Volvorna, så att den här har man ju lite mer minnen av. Jag är född 57 och sen här, en PV var ju lite tidigare, men det här är ju en 70, sista modern. Och jag hade ingen själv. Jag hade däremot en PV i yngre dag, en 58. Men den här har ju jättemycket trevliga minnen till också. Och den här åkte man på dans på inlandet. Och just att hitta en 70 då, California vit, det var lite stort för mig, kan jag säga, med röd klädsel invändigt och 142an som jag säger nackstöd. Så att
Den här var jag jätteglad att hitta. Hittade nere i Munkedal. Och blev kanske inte riktigt så glad att jag fick upp bilen. Han var ju, när man tittar på lacken så var han ju, han var omlackad men han var ju inte gjort på rätt sätt. Så att då bestämde jag mig redan då att nu ska vi lacka om han och prata med Josef. Vad tror du om det? Ja men sa han, pappa vi kör. Så att på den vägen är det och där jag har lackerat mina bilar, sista bilen, hon har gjort ett fruktansvärt bra jobb. Jag är jättenöjd med hennes jobb. Hon gillar faktiskt veteranbilar och sånt och då har jag ju en fördel. Så att jag kommer att fortsätta med bilastbilar. Kommer att kontakta honom om hon vill lacka den till exempel. Men de här har gått upp i pris också. De här är inte så jäkla bilar nu längre. Jag vet inte vad. Det enda som jag vet ska man. Jag letar en 123 GT men det går inte att få tag. Och får man tagen då är det ju runt 200, 180 uppåt kan jag säga. Den här vet jag faktiskt inte. Jag har ju lagt ner lite deg igen kan jag säga. Men den är fin nu. Den är mycket fin. Och går fruktansvärt bra. Det här är ju en ganska modern bil egentligen. Den här kan man ju ligga och köra en 100-110 på. Och man kan vara kvar i kupén. Så att det känns kul. Den här är också. Det här är ju tillsammans med PV:n där vi åker ut så är det ju. Det är nostalgi. Det är, man har med sig en liten fikaväska och åker ut och sätter sig ner på en gräslänt någonstans eller vid ett fikabord och så. Att, och bara sitta och beundra den. Så att, sen har jag haft massvis med folk som har velat köpa den här bilen om, kan jag säga. Jag är inte förvånad. Så att, men än så länge är han kvar hos oss och vår familj. Men vi får se. Jag har mycket idéer, jag och Josef, och problemet i det här är att man blir förtjust, man blir kär i fordonen. Vi har ju fått massvis med, då gäller åtminstone lastbilar, att renovera dem och på timme. Men vi har avböjt än så länge, för att jag fick senast ett mejl från Norge där de ville att jag skulle bygga, av två Scania ville jag skulle bygga en och renovera. Och hade ingen betydelse vad pengen kostar, men jag skrev bara svarat att jag, det är så här att man blir förtjust i fordon och lämnar det sen. Och jag vet ju bara nu då vi har lämnat fordon som vi har renoverat. Det är jobbigt, det kommer en tår och det är inte så enkelt där. Nej, vi ska öppna huven också och se. De här är ju kända för att vara mekarvänliga. Ja, den här kan man säga är plus och minus. Sen då gäller motorn är det ju inget större hugg i. Här har inte jag lagt det så mycket krydda i, lagat en del rost igen och som sagt, sen är det lackat lite grann. Men motorn går bra på den och ja, det, då får det vara så här. Vill man fortsätta, och det kanske vi kommer att göra, vi har lite runt fläktkåpan här och plockar ner den och bläster upp och lacka om och så vidare. Så att, nej men det är skoj. Sen är det ju skoj då man får ta på fina Marshall-lampor till exempel. Det är ju, sånt där ger ju nostalgi, ger ju minnen tillbaks. Det finns ju betydligt bättre extra ljus idag, men att sätta ledljus på en sån här bil, det passar ju som inte enligt. Det här är ju en. Det här är ju en bil som jag skulle vilja se i framtiden att Volvo börjar nytillverka. Ja, varför inte? Kanske lite modifiering upp som sagt det var. Men modern är ju snygg. Jag menar, man har ju sett de här stylade bilarna. Om vi tittar på färgerna lite grann. Så att, här fick jag då tag i ett företag från Finland. Och det är ju lite Volvo-stuk i en 5,5-tums djup på färgen. Nu är den här 8-tum bred, men det skyll inte, vad ska jag säga, utseendet så fruktansvärt. Man för lite grann i det som har varit. Sen att han varit kromad, det är väl både och, kan jag säga. Men det är kul att hitta en sån här grej. Och med de här däcken går han bra och kör. Han är trevlig på vägen. Vi ska kolla inuti också. Ja, han är jättefin invändigt. Lagt ner lite jobb här och jag tycker om ratten och det. Jag tycker om det hastighetsmätaren kom från vänster och så går han ut till höger.
Det är ju minnen som bara... Mm, den orangea pilen som kommer farandes. Precis. Original Radio City den här. Sen har jag en liten lillebror här på... Där uppe en liten annan Amazon. Som tycker det är tufft att ha en liten modell av han där. Nej, men om man ser på dörrsidan, det är tätt välbehållet och så vidare. Och det känns jättekul att få ha en sån här kärra som man har åkt mycket i och få fara ut. De här bilarna är ju bara ute, då är i stort sett fint väder. Då. Även om lacken tål smuts och skit på de här också, så är det väl. Men en nostalgikänsla som är ju jättekul. Mm. Och ett värmepaket är de här som en finsk bastu, vill jag minnas. Du kan sitta och köra i fillingarna. Jag tror jag var antingen på eller av. Ja. Så är det väl. Nej, men jag vet inte, du kan titta bagagen kanske lite grann. Jag har inte med mycket prylar där, men... Ja, finns det mycket utrymme? Ja, det var ju så här. Och jag menar, även om de hade ju barn förr i tiden och nu barnvagn och så vidare, men... Lätt att lyfta i, som sagt, det var det är ju. Mm. Vad är planerna i sommaren med den här? Ja, det är väl stort sett samma som PV:n här. Vi ska väl ut och fara ut. I fjol somras var vi till motorveckan i Lycksele med han. Och det var ju fruktansvärt mycket amazoner, både stylade och inte stylade och renoverade. Och så att det är kul att vara ute och men vi har väl ett annat projekt som vi ska fara ut kanske lite mer. Men så fort det är bra väder och sånt, man är ledig, då är det kul att fara iväg en sväng. Och då man kom och ska tanka, ja, då kom de här äldre farbröderna med någon på macken. Och, men får jag se? Och, en sats, ja, jag minns ju den här ratten då han kom. Och, sånt där är ju jättekul. Men det kommer bli svårt att välja vilken ni ska köra, eller ska ni singla slant? Nej. Vi brukar aldrig ha några problem. Jag brukar... Josefsson, han får värva och sen vet jag då, dotter min Elin, hon är ju lite mer svag för PV:n där, så att hon får ta den säkert. Så att nu kommer vi säkert överens om det. Det är nog inga problem. Ja, vi ska gå vidare från 70 till min årskull, 73. Och här har vi direktörskärran. Den ståtligaste varianten som är populär även i USA. Vad kan du berätta om den? Det här är ju då vårat senaste projekt som jag och farsan håller på med då. Och en 73as 164 som vi har faktiskt precis nästan fått tillbaka från lackeringen. Har ju som fallit oss i smaken riktigt, just färgen tycker vi. Det här är ju som, vad ska man säga, väldigt snygg färg för att vara från 70-talet tycker vi. Vad är det för färg? Det är svårt att säga. Liksom. Ja, jag kan faktiskt inte koden direkt i huvudet eller någonting, men väldigt speciell färg måste jag säga. Är den blå eller grön? Det är en bra blandning måste man säga utav det hela. Så att, men, och som sagt, 73-erna tycker både jag och farsan är ju snyggaste modern egentligen, tycker vi båda. Det här är ju då under projekt just nu, så att han är ju inte riktigt färdigt än, men på god väg så börjar det ta sig i alla fall. Ja, den såg inte ut så här när ni köpte den. Nej, det gjorde den inte, utan den var lackad då, men tyvärr så blev det lite blåsta måste man få säga på själva bilen. Att, vi trodde att vi hade en bra relation då med han som vi köpte den utav, men han lurade oss ganska rejält då det gällde. Mycket på karossen på bilen. Ja, det fanns gömt under spackel. Otroligt mycket. Mycket små saker. Det var otroligt mycket som var spacklade över. Och det är det som blir så synd när de är mycket söderut. Man köper ju lite osett. Man får ju, det är det som är så synd. Men det är inte så mycket att göra åt. Det är bara att försöka bita det sura äpplet. Det är så. Men nu är den top notch, eller? Ja, som sagt, den är ju under renovering fortfarande, men vi har kommit en god bit på vägen, så att det börjar ju ta sig mer och mer. Så att det här blir ju som sommarens senaste projekt vi kommer att ha roligt med, har vi tänkt. Var den här grillen gick sönder på? Den här grillen gick sönder för att då vi bokade transport från utanför Kalmar då, som den här stod i, så då hade vi en nära vän som skulle ta över transporten då från den transportör som kom. De skulle mötas halva vägen var, om man säger så. Och då fick vi höra att grillen var spräckt då.
Att det var bundet fel då från den transportören. Och just grill var grymt svårt att få tag på i det här skicket. Man tycker att det ska vara enkelt att få tag på sen små detaljer, men det var riktigt svårt. Så, att, så vi fick hitta en i Amerika faktiskt. Fick vi ta på den här, så att nu sitter det en ny grill där i alla fall. Det är lustigt att man måste till USA för att ta på en Volvo grill. En svensk bil så måste man till Amerika, det är lite konstigt. Mm. Ja, men de gillar ju de här, som vi, såklart. Ja. Man måste säga, det man fastnar för det här, det är ju formen. Jag tycker fronten är så grymt läcker på de här. De gör sig väldigt bra, det är en liten lyxigare modell måste man säga, då de här kommer. Nu fanns ju de här i insprutningsmodell också, fuel injection, men det är ju inte den här. Det står där bak. Ja, alltid retar det någon. Det är så. Men, upp till prestanda. Ja, men precis. Det är alltid retar det någon. Men det finns ju prestanda i den här som jag fattar. Vi öppnar huven och kollar. Jajamän. För det är inte helt missvisande emblemet där bak. Den rör på sig den här då? Ja, absolut. Nu har vi faktiskt fått den här då. Som vi har velat. Sitter ju då en uppborrad B30 med en lite förbättrad tändning, och sen sitter ju då tre stycken Weber 48. Sitter en TG kam som heter 863, och det är alltså en 292 graders kam som sitter på den här, och den tog de fram då för att göra alltså till det historiska då från rallycross-tiden egentligen, rallycross och inom motorsportvärlden. Så det är som man har gått tillbaka till det gamla kan man säga, och som fick ett bra värde mellan lågfart och mellanregistret då den där kammen tillverkades. Så att men den rör på sig riktigt bra. Den vill bromsa på cirka 250 hästar. Det är ju riktigt bra för att vara en 164. Men ni jobbar lite med kromen också, ser jag, om man går på fälgen här. Ni vill ha lite kromguld? Ja, det ska vara lite klassisk. Det här är ju då en BBS splittfärg som är tillbaka sen 70-80-talet då. Så vi vill som få det lite det stuket. Nu har han även sänkt lite grann karossen också för att få lite gatbilstuk i det hela. Mm. Men lister och sånt där, alltså övriga reservdelar, måste ni söka det hos jänkarna där också, eller finns det att få tag på här? Det finns det. Jag har ju även grupper och det på Facebook. Man försöker leta kompisar och det. Man kan göra mycket bytesgrejer då. Som tur är det ju, det går ju att få tag på, men det är ju mycket utomlands. Tyvärr är det ju så. Man hade ju hoppats på att, som du säger, att är det en svensk tillverkad bil så tycker man att det borde finnas i Sverige, men... Men det är tur det finns bra folk man kan byta grejer med. Absolut. Och ni håller på att fixa till här inne också? Ja. Du ser ju, det saknas lite prylar. Precis. Det är då egentligen GT-instrument. Självklart ska vi sitta det. Jag har fått dit en ny ratt. Vi har hållit på med lite växelspaken och faktiskt byggt om. Farsan ville bombsta overdriven på den här modellen, så då har vi byggt om växelspaken och dragit om kablarna till det. Dörrsidor och allting sånt där är ju under rep just nu. Så har vi fått in två stycken läderstolar. Och så håller vi på lite grann med baksätet här nu och få till det. Så att som sagt, det är under renovering fortfarande, men det är på god väg. Ja, man ska göra någonting att snickra på innan våren kommer då. Ja, men det är ju så. Det är ju så. Så att, men det känns lovande. Det känns kul. Utav det vi har fått tidigare kommentarer och sånt, så känns det riktigt bra. Det är ju... Och som sagt, jag gillar ju färgen helt skarp faktiskt. Det är ju... Som sagt, tillbaka också så är det ju under uppbyggnad. Men det är ju det här som har blivit, och man blev lite lurad på bin, så har man ju gått mer och mer och försökt hitta mer, för nu litar man ju inte riktigt på det som var tidigare, så nu är det någon som går från grunden riktigt och leta. Ja. Hur mycket längtar ni till våren för att ta ut bilarna då? Ja, det är ju både och. Man är ju både skoterchaufför på vintern, så det är både och det där. Men då det gäller det här, alltså då skulle vi kunna vilja ha våren. Vi skulle vilja ha maj månad imorgon, känns det som. Ja. Ja, det bor ni på rätt ställe, för här har vi ju alla säsonger. Ja, verkligen. Det är så.
Nej, men det känns kul, verkligen. Men det här är din favorit av alla tre? Det här är ju min favorit, ja, det måste jag säga. Det är jag väldigt svag för. För både 140 karossen och 164, de är ju som rolig. Och, nej, så det här är absolut min favorit. Men det är ju perfekt, för då kan du ta 164, pappan tar PV:n och så tar jag Amazonen. Ja, men det blir perfekt, det måste vi ordna. Inga problem, det fixar vi. Jajamän.